Musik för mig är välmående, frihet, lycka, blod, passion, allt det här som jag lever för. Jag tror att min publik är folk som vill ha någonting annat än det som vi matas med dagligen. 13-åringar skriver till mig och 50-åringar skriver till mig. De skriver att jag har fått dem att börja lyssna på hiphop och rap. Att så här, det inte har varit deras grej. Och det är den största komplimangen, verkligen. Och jag tror att de känner igen sig i den känslan. Så att så här, jag passar inte in här. Vad ska jag göra? Vad ska jag lyssna på? Och så kommer den här rösten. Och så känner de sig trygga i det på något sätt. Så jag tror att det är folk som vill ha någonting annat än det som media presenterar. För jag är någonting annat. Okej, nästa gång. Heja. Vilket är kärmål? Jag tänker på er som gjorde det möjligt för oss. Ni som skrev texterna, stod på barrikaderna. Ni som sa ifrån, gick er väg och ibland betalade med era liv. Ni som aldrig nämns i historieböckerna. Ni som fängslades. Ni som försvann. Och jag tänker på er som står på barrikaderna nu. Sitter fängslade nu. Skriver texterna nu. Och jag vill skriva in er i historien och se till att ni aldrig försvinner, aldrig glöms och alltid hedras. Rita smile med två ex. Svart blek, gula sträck på mitt självporträtt. Det var fantastiskt. Stirra ner i vattnet, där möter jag mina sis. Jag är klassisk, flock, judalik, bombastisk. Så långt bort från allt ni vill, för alltid så andlig. Ta min revolution ifrån Stockholm till Saudi. Från Jordan till Basquiat. Jag är bastant. Finns bara en imam. Bara en imam och det är inte en man. Vi power pussies. Fuck it, 5-2 died. Jag är 176 centimeter pussy riot. Alla nävar. Upp och måla himlen i röd ton. Du tonerna av Feroz. När de är redo mörda sin egen bror. Som Cain och Abel. Så vill vi utanför ramen. Så jag skriver på den nya illjöten. Nya bibeln, nya koranen. Hockey tjockan som vi borde adel. Men vi inte adel. Ingen brott, blod, ingenting är konstgjort. Vi är araber. Simon på vår värld som dater. Så de vill döda oss men gör ett öga rött. Låt dem bara blöda bort. Vi är free spirit. For all.
Fatty Fearless. Fatty Fearless. Alltså Norrland är ju mer än halva Sverige, tänker jag. Det är ju så sjukt mycket mark liksom, och människor. Mm. Och så sjukt många olika personer. Men det känns som att det är väldigt lätt att klumpas ihop. Och bara så här, jag åker till Norrland, typ. Mm. Alltså när man är i Stockholm, till exempel. Att det går ju som bara över en kam. När jag tänker Umeå i relation till när jag tänker Norrland, så tänker jag att Umeå har någon slags typ marknadsföringsplan där man typ inte vill vara en del av Norrland, alltså så att det ska som vara attraktivt, och därför så då tänker man Umeå, det är ju inte Norrland, det är ju så fräscht och bla bla bla, så att man liksom tar avstånd från Norrland rent ja, men så här hur man försöker liksom göra PR för Umeå, och det är ju ja, provocerande. Jag kommer inte härifrån, men tycker att det finns väldigt mycket överlag bland folk, och det känns som att, eller så är det för att jag har hamnat i de situationerna kanske, men att det känns som att det är mycket gräsrötter som spirar. Ja, men i kombo med att det liksom är också ett gäng som sitter ovanför och bara, men vi ska ju bygga på den här gallerian, det blir ju super. Ja, lite den. Så att det är ganska liksom, ganska starkt underifrån och ganska starkt överifrån. Vi tar ju väldigt mycket inspiration från alltså saker som händer i vårt samhälle och i oss själva. Mm. Och mycket inspiration i ilska och sorg och uppror. Mm. Och vilja till att förändra.
Det känns ju som att det har varit mycket en så här feministisk våg i Sverige överlag på många olika områden. I och med både feministiskt initiativ och kanske också mycket som en motvikt till SD. Jag tror att det har blivit en skiftning i, alltså pyttelite i makt. Vem som har makt över att boka festivaler. Bara den här festivalen, liksom, det är inte bara män som bokar. Och det tror jag gör störst skillnad. Alltså det har ju alltid funnits supermycket kvinnor som spelar musik. Men det lyfts ju inte fram om inte någon bokar. Ja, men typ i Bråvalla förra året. Mm. Det var ju helt katastrofalt. Det var 8 kvinnor av liksom flera 100 personer. Och det är ju inte för att det inte finns kvinnor som gör alltså, fantastiska grejer. Eller liksom, transpersoner. Eller andra människor än typ vita cis-män. Så. Norrland för mig är avslappning, skulle jag säga. Men jag har också bara varit i Umeå, framförallt i Norrland. Så att egentligen så är det mest Umeå som jag känner. Liksom, eftersom att det är här jag bor. Och Umeå tycker jag är... Det är musik, liksom. Det är Umeå som har öppnat upp för mig att hålla på med musik. Det finns så mycket musik här, så att det... De har renoverat badhuset. Ändå luktar det som dig. Bara lite mindre cigarett och skam. Jag har hört att det gör mindre ont om man håller andan. Men det var visst bara veckan som försvann. Någon har sagt att när minnets nervceller sitter i pannan, så jag försöker thank you.
För mig händer inte det nu. För mig har det alltid varit så. I min värld har kvinnor alltid varit centrerade. Det är ju att media väljer att uppmärksamma kvinnor nu. Men vi har alltid funnits här. Det är bara att vi inte har fått den platsen. Så nu har vi tagit den platsen. Så det är med det handlar om. Att vi syns mer för att de vill att vi ska synas mer. Men vi har alltid funnits här. Så jag tror inte att det finns en så här specifik händelse som kan här leda till att det är mer kvinnor som rappar eller sjunger. För så är det inte. Det har alltid varit kvinnor som har rappat och sjungit. Bara att det har inte blivit uppmärksammat på grund av patriarkatet och män. Nej, men vet du att jag orkar hålla på för att jag står inte ut med dumheten. För att jag tycker att jag är klok och smart och numera inte rädd för en enda lärare. Måla hakors på väggar. De smyger mellan husen. De sitter i vår riksdag. Men vi var 17 000. Det här är en match ni aldrig kommer vinna. Pussy Riot, Pussy Riot. Ja, jag skriver för en fitta. Samla mina soldater. Spetsa blommor, störta patriarkatet. Yeah. 27 bas, känner mig helt utsatt. De hatar mig för allt jag föddes till. Mat och stupat. Yeah, spred kärlek på vår folkfest. Och nu vill Nassa se mig korsfäst. Fuck dem. Men jag är arabi. Havdal shijabi shumalek. Om säg jalein. Alright. Tills dagen då de ringer på. I mamma alltid varit något de ej kan sätta fingret på. Jag var den jag ville vara och jag blev den jag ville bli. Fri! Så ni kan aldrig ta mitt liv! Tiffany, kan du köra en klapp? Musiken har gjort mig mycket modigare. För att man tvingas att uttrycka sig. Och det är så lätt att bara liksom zona ut och så här, nej, men stå lite i bakgrunden och inte säga för mycket eller för lite. Eller du vet, vara så här lagom. Jag tror att anledningen till att det har kommit fram mycket nya kvinnliga artister just nu är för att dels festivaler som den här som ger scen, så man inte behöver kriga som ett jävla as och bli liksom inkvoterad en tjej för att det ska kännas som att det är tjejer på scenen också. I och med att flera kvinnor får ta plats så är det också fler kvinnor som inspireras till att ta plats på musikscenen, och därför blir det också ett mycket rikare musikliv i Sverige och förhoppningsvis världen. Och det är nu slut på ett jävla trams! Bara växer måste skaffa större skor. Du kan hota mig att säga att du vet vad jag bor. Men du har ingen hemlis, bara kolla på en bil. Kom inte in där vatten, prata på du ser kyl. Och flyr aktionen på ingen lilla namo. På pushomsöket hittar jag en mogen avokado. Är helt jävla galen, men du kommer inte se. Där det går bland sig min isk och spårar residuen i dom. Nu är det så kommande. Flickvänner står och köar utanför min bord. Alla brudar lämnar sina stubbar på mitt kort.
Så fräsch mitt röv och ledes själv. Ringa en kram. Om du gnider längs min kanten, då är det som en kristallgrav. Kärleken till mig själv har aldrig varit mer sann. Älska mig mer än Filip och Fredrik LTV. Nu är det så som man har lagt på heltid. Och aldrig mer bekanta här av det nya livet. Kom igen! Dagga alla sin, ställa till en tid. Det finns ingen tid, förlora mer. Jag vill att det blir fler och fler. Det kommer störa mer, för du vill titta till slut. Gud steg ner från sin tron och med sin himmel ska stämma så. Det enda rätta är att du tar över hela världen nu. Så nu har jag evigt liv. En natt ska inte bli vad jag är. Allting kan du skapa. Allt. Att det finns liksom inga gränser för vad du kan göra. Och den känslan, det har musiken gett mig. Att det inte finns några gränser för någonting. Allt. Alltså det finns ingenting som kan komma åt mig på det sättet. För att jag följer mitt hjärta. Jag svär på min mamma. Jag svär på min mamma. Jag svär.
min värld har kvinnor alltid varit centrerade. Det är ju att media väljer att uppmärksamma kvinnor nu, men vi har alltid funnits här. Det är bara att vi inte har fått den platsen, så nu har vi tagit den platsen. I'm the most powerful woman in the world. Nothing can stop me. Everything I see, everything I feel, everything I know. I'm on the top of the earth. Afraid of looking down, afraid of what I'd see, what I'd feel.